Freeze! I'm Ma Baker. Put your hands in the air. Give me all your money. This is the story of Ma Baker, the meanest cat from old Chicago town. Den 7 och 8 augusti återkommer Heartbeat, en knockout music show till Halmstad mitt under Halmstad City Festival. Hela programmet hittar du på heartbeathalmstad.se eller Facebook. Biljetter från 295 kronor och förköp på Halmstad turistbyrå och biljettforum.se. Hey, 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 hey.